Hallå med vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschic. Det är jag som är The Legend och Danne. Vi kör vidare i Luigi's Mansion 2 och vi ska nu fara in i första banan i Treacherous Mansion som ska vara den största banan och med det farligaste spöket tydligen. Så det blir spännande. Ja visst, väldigt kul. Vi har nästan alla bitar i den mörka månen här nu och den sista ska vara där, så du klarar det. Du har så fin mustasch, jag tror på dig. Det är bra, jag gillar det. Ja, just det, för ut allt peptalk. Det här är nyckeln du behöver för att gå in där borta. Mm, det blir bra. Lycka till att komma in om du har den här nyckeln. Så bli inte av med den. Du kommer att behöva lite tur den här banan, tror jag. What? Lite tur? Du crazy banana sauce. Det känns ju inget bra. Vi löser det. Jag tror på mig själv. Klapp på axeln. Och det kommer att gå bra. Ja, så många mansions den här egad. Nu är det inte massa snö som är och kyler ner oss i alla fall. Okej. Okay. Ja. En liten grind. Åh nej. Vi är ovanför värsta hålet här ju. Åh jisses. Ja, ska jag måste gå där också nu. Jag kan inte gå åt mig, slipper jag balansera. Snälla. Jag vill inte balansera. Jag hatar att balansera. Även en motion control borta. Jag bara no. Oj, oj. Oh no. Jag gillar inte höjder. Stopp och belägg. Okej, okay, fine. Oh no. Oh. Yeah. Nej. Why would you do this? Varför, please? Okej. Okay. Så jag lärt mig att det är den man hoppar med. Wow. Det är så få gånger jag har tänkt att det skulle vara bra med information om hur man styr. Men så här, att man håller balans med den med en joystick och så ska man hoppa med den andra. Den var otippad. Jag har inte en knapp, det vill säga. Det är lite otippat att det inte är en hoppknapp, utan det är med joysticken man hoppar. Det var det som jag fastnade så mycket för en annan gång. Det stod ingenstans och... Wow! Och det är så sällan jag brukar klaga på det, men varför tycker du så för mycket? Men just den gången jag bara, men varför står inte det? Det var, jag ska aldrig gissa på det, vilket jag typ aldrig gjorde. Hej, du lever! Wow. Okej. Okay. Maybe you're not. Oh. Yeah. Okej. Okay. Oh. Där uppe också. Hej, Egad. Men snälla, kan jag bara få... Det var värt allt jobb. All right, men du får win här då. Det är ingen som skär med nyckeln nu, va? Okej. Okay. Åh, nej. Hunden, snälla. Please, doggy. Nej, hunden, please. Gör det inte. Nej, hunden, snälla. Det var ju för ganska... Jag skulle säga risken var ganska stor att det skulle hända. Ah, ja. Vi får jaga hund. Jag såg att det var en väg här på båda sidorna. Här såg jag inte lika mycket. Men här kan man titta in här. Wow! Här händer grejer alltså. Oh. Ska ni snälla in den i... The King Boo! No! Okej, okay, wow. Huh. Holy moly. Det är fine. Allt kommer gå bra. Allt kommer bli bra. Oh. Okej. Okay. Här har de. De hyssar lite mycket, tycker jag, med. Hej, hej. Ah, okej. Okay. All right. vill jag hoppa ner här? Okej. Okay. Jag vill bara hoppa där. Det var nära. Oh, hunden. Vi går hit först, kanske. Här är en litet
folk kan gå ner här. Eller är det en hemlighet? Jag har en hemlighet. Men då ska man inte kanske ner direkt, eller? Åh, kolla här då. Åh, ett tyg. Wow. Åh. Hej, hej. Vad ska man hit och göra? Kan det vara någon... Wow, det är en guldspöke. Let's go. En gullig värld. Försvinn inte nu, hör du. Nej. Så. All right. Så make it for lite cash. Cash be flowing. Kan... Så hunden hoppar ner här borta. Så då ska vi ner här då. Det var ju bra att jag gjorde den här. Whee! Om man inte kan gå ner där borta förstås också i grejen. Men... Åh nej. Bara hemligheter. Det känns som att man ska rabbla av hela tiden. Åh, oh, tjena. Oh, det är svamp. Åh, det är en sån. Ah, det var en liten rot. Vad är det där? Vad var det som blev ett X här? Här. Oh! Hunden! Du kan få ett ben! Hunden! Hunden! Oh, det är busar. Okej, jag förstår. Du, jag ser det. Jag ser det även. Åh! Nej, jag trodde jag skulle... Jag tror jag ska kunna komma undan där. Så, tack, bra. Dubbeltrubbel. Det är så vi vill ha det. Dubbeltrubbel. Dubbeltrubbel. Yeah, let's go. Wow, okej. Okay. Hej, tjena. Det är fine. Au! Au! Så ja, tack, bra. Och så dubbeltrubbel. Ja, får det vara. Det är bra. Kom igen. Ja! Oh, yeah. Puh! Jesus, är jag på det där, alltså. All right. No! Okej. Jag förstår. Hela vägen upp. Kolla där uppe. Lite skatter till Danneboy. Nej, jag måste ha eld där. Okej, jag förstår. Det ska alltid vara någonting. Det är det här, jag ser och jag såg. Hopp. Där är du. Hundusling. Nej. Vänta. Kom igen. Nej. Var det närmare till en eld här då? Yeah. Så ja, bra. Okej. Okay. Gå tillbaka. Händer allt på dig. Och skjuter upp dig kanske. Det går inte att göra. En till sån här liten. What? Man vill ju tända en på dem där, men de är alldeles för tunga. Ah, där underifrån kan man, som en liten tänd. En liten sladd här. I see. Det såg jag inte först, så. Hej.
Du är inte en miniboss, va, är det? Jag har aldrig mött... Oh. Okej. Okay. Tjena. Hej, hej. Vi är vänner, va? Vi... Oh, okej. Okay. Ah, jag förstår. Jag förstår. Vad dumt. Jag ska få dem att fälla dem på det där. Vad roligt. Tackar. Hej kompis. Kan du... Oops. Lite närmare. Oops. Så ja. Bra. Tackar, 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 tackar. En till. Så ja. Tack. Bra. Ska man åka på den där nu, tronen där kanske? Pröva. Det var ju som ändå en hiss upp för någonting, så det lär också gå en hiss ner. Precis, let's go. Upp. En spänn. What? What? Okej. Okay. Ah! Man måste se vart den går förstås. Ursäkta mig. Man ser ju på fotspåren förstås var den går. Okej. Okay. Då får jag inte gå den vägen. Jag går hit då. Det fick jag inte göra. Ali, hallå? Fine, det är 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 fine. Oh! Hopp. Hitåt, okej. Okay. Åh, en dörr. Tycker vi kanske inte har en karta här, vad det jag reagerar på, men... Åh, nej. Det är en galen professor igen. Nej, men ta ner den. Inte ge ström. Ta bort strömmen. Det är bra om vi ser den som weakness i alla fall. För det är förmodligen det jag ska göra om. Kanske. Potentiellt ska besegra den. Men du har inga armar. Oops, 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 oops. Ge bort med dig, bort med dig. Yeah, det är fine. Okej, bort med det. Bra, jag besegrade den där. Ganska bra. Så, tack. Nu är jag ju råbra. Inte ofta man kan besegra dem så där enkelt. Let's go. Den där vill jag ju kanske ha. Kan jag inte få dem? Nej. Händer om jag boostar den här. Maxar den. Vad händer då? Whoops. Det är en boo! Ja du. Så här är det. Så här är det. Så här är det. Ja! Är det? Det är fint, det är fint. Det kommer inte undan. Det kommer inte undan. Där har vi den, där har vi den. Let's go! Haha! Känns bra. Oh, kolla den där uppe. Den vill jag ju ha. Vänta, okej. Så. Tackar! Perfekt! En sån, inte illa. Kan jag... Ska jag gå vidare nu, eller hur är det? Hunduslig. Ska alltid hålla på. Ska han gå in hit? Okej, bra. Hello.
Hunden. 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 Oh. Wow, du. Vad var det jag sa om sånt där? Den där fuffens. Vad har jag sagt om det där? Inget sånt, tack. Inga fuffens. Ett kvar, rackars. Ja, det är fine. Där ska man kan trossa den. Kanske man får lite vatten här, ja, precis. Vad ska jag ha det till för då? Ah, en hink så jag kan ta till dem där sen, okej. Okay. Om vi har en hink så kan vi fixa det där. Här har vi inte så mycket alls på gång. Åh, kolla där. Wow! Jag kan gå igenom här. det var lite kul. Otippat, måste jag säga. Vatten vill man ha dit, ja. Leo. Vad kan jag göra här då? Ja, det var hunden. Det, så här är det, hunden. Så här är det. Nah. Inte teleportera tillbaka mig. Jag måste kolla på saker. Du kan inte ta tillbaka mig nu. Bra, Luigi! Gissas vad du är duktig. Men du är långt borta nu, så jag måste nog ta tillbaka dig för att du ska... men jag vill ju utforska vidare. Jag fattade inte att det var det som hände där. Okej, det är fine. Vi kommer utforska mer. Det är lugnt. Nej, men... Tvåstjärnet, jag tyckte det var perfekt. Det är en perfekt run. Utöver alla hemligheter jag missade förstås. Det är fine. Nu har ni bara avsnittet den här episoden här. Nästa avsnitt utforskar vi det där mansion ännu mer. Och det kommer bli bananas. Glöm inte bort att lämna like, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Det blir awesome. Till nästa gång. Det är jag som är där. Det är Legendarne. Hej då!